Har ni hört den här? Okej, guys, det har blivit dags för min första frisör storytime för den här videon. Och det första jag ska berätta, det är så jävla sjukt. En bekant till mig, en tjej, jobbar som frisör och hon tog emot en herre, en herrklippning. Inget konstigt alls egentligen. Men plötsligt så märker hon att det rör sig under kappan. Det börjar röra sig upp och ner, mer och mer mellan benen på den här kunden. Alltså under kappan. Man såg liksom att han höll på och ha lite roligt under tiden han blev klippt. Det är liksom sexuella trakasserier och sitta och runka i smyg hos frisören. Alltså det är något du bara inte gör liksom. Så hon försiktigt och diskret knäpper upp hans kappa här i bak. Sen tar hon tag i kappan och rycker undan den och bara: jävla äckelgubbe! Vet ni vad han gjorde? Han satt och pillade på sina glasögon. Ni vet ibland när man är rastlös, inte har något att göra och så har någonting i handen. Det blir att du sitter och pillar, klämmer, inte för att det är något så här spännande föremål, men för att du är rastlös, tiden kanske går sakta, du har inget att göra och då sitter du och pillar på någonting. Så att den här kunden hade alltså suttit med sina glasögon, pillat på dem under kappan, och den här tjejen hade varit helt hundra på att han hade runkat. Ja, stel situation. Men det här är också veckans vandringssägen. Ja, du tittar på veckans vandringssägen med mig, Jack Werner. Och det vi precis har sett är ett klipp ifrån Amir Akroti. Han är bloggare, han är youtubare, han har 150 000 prenumeranter på YouTube. Klippet vi precis tittade på har 250 000 visningar. Det är rätt mycket det, särskilt för en historia som är över 35 år gammal. Det första tipset jag fick på att den här historien fortfarande cirkulerar, det kom ifrån en tittare som heter Julia. Shoutout, tack för tipset. Gör som hon förresten, maila mig tips på vandringssägen ni har hört. vandringssagen@kvasbeb.se, någonstans här är den texten. Maila mig tipsen på vandringssägen ni har hört så kanske det blir ett klipp av dem. Hur som helst, Julia berättade att hon hade hört den här historien i många olika sammanhang, på många olika sätt, i många varianter. Någon hade till och med berättat för henne att de kände den här frisören eller den här mannen som hade varit med om detta. Hon berättar att hon har hört ungefär samma historia som Amir, men att den skiljer sig åt mot slutet på lite olika sätt. Ibland börjar frisörskan skrika åt mannen, ibland ringer hon polisen, ibland slår hon honom hårt i huvudet så att han svimmar. Och den som letar i vandringssägens böckerna efter exempel på just den här berättelsen, den hittar ett antal. I Jan Harold Brunvands Too Good To Be True från 1999, som ligger här. I den här finns en version där det är en flygvärdinna som upptäcker att det rör sig under filten hos en passagerare. Säger åt piloten, piloten säger åt passageraren, visar sig att passageraren tar fram en filmrull ur en kamera och behöver göra det i mörkret. I Brunvands Baby Train, som kom ut 6 år tidigare, 1993, så berättar han en version där frisörskan slår mannen i huvudet med en shampooflaska. Och i den tidigaste versionen som finns av den här berättelsen, i en bok som heter Book of Nasty Legends av Paul Smith 1983, då blir mannen till slut slagen i huvudet med en hårtork. Amir är ju väldigt tydlig med att han tror att den här historien har hänt på riktigt. Den rör någon jag är bekant med, någon jag känner till, så att jag vet att det har hänt. Jag vet att det är 100% sanning och alltså håll i er. Och det kanske den har. Jag tror inte Amir ljuger när han säger så. Liknande händelser har inträffat på riktigt. I januari år 2000 stod det i Expressen om en 33-årig man som satt hos frisören runkande under skynket, blev polisanmäld och erkände i förhör. Och som jag var inne på i mitt förra klipp, en historia måste inte vara falsk för att vara en vandringssägen. Så det vore inte så konstigt om det här har hänt på riktigt, och det vore inte heller så konstigt om Amir trodde att det här hade hänt på riktigt. Men nog är den här berättelsen lite väl lik den där historien från 1983. Har den hänt igen, bokstavligt talat exakt likadant? Eller finns det en koppling till det folkberättande som vi håller på med i 35 års tid? Den enda skillnaden i den historien Amir berättar och de versioner som vi tidigare har hört, det är egentligen att den här kvinnan i Amirs berättelse rycker av det här skynket för att avslöja den här mannen. Jävla äckel! Det är en ganska passande symbol för vår tid, kan man tycka, när kvinnor avslöjar sunkiga mäns beteende nästan varje dag. Och jag vet inte om jag vågar sätta mina pengar på det, men kanske har den här nya förändringen i den här berättelsen tillkommit efter att någon har sett ett videoklipp som har cirkulerat ganska mycket på sociala medier.
Jag vet inte vem det är som har gjort det här klippet, jag vet inte varifrån det kommer, men jag tycker det ser ut som att det är en iscensättning. Jag menar, varför skulle man annars filma på en person som blev klippt? Och det är ju en iscensättning av i princip samma händelse som den här historien från 1983. Fast frisören är en man istället för att vara en kvinna som hon är nästan alltid annars. Och sen när berättelsen når Amir, då är det en kvinna igen som har varit med om det. Varför det? Kanske för att en frisör är ett kvinnligt kodat yrke. Människor förväntar sig ofta att en frisör är en kvinna. Och för att den här historien beskriver en fantasibild som nog ofta uppstår i relationen mellan frisör och kund i ett yrke som är ganska fysiskt. Många tycker det är skönt att få den där lilla huvudmassagen. Många tycker det är lite mysigt när man blir lite strykt i hårbotten. Och det finns en risk där att någon missuppfattar läget. Är det här bara vanlig beröring eller vill hon någonting mer? Och för den här kvinnliga frisören då som står och utför den här betalda tjänsten till en man, förresten män då som ofta är förväntade potentiella förövare, så uttrycker den här historien kanske något av en oro. Vilka friheter ska han ta sig? Hur ska jag reagera om han går över någon sorts gräns? Berättelsen om den här mannen som verkar runka medan han blir klippt, den understryker just den här skarpa och tydliga gränsen för vad som är acceptabelt beteende. Men den vänder samtidigt på berättelsen. Vi får skratta åt den här missuppfattningen och den här pinsamheten. Vilket gör den här historien mer underhållande och lättare, mindre tung att sprida vidare. Historien verkar ha uppstått på 70-talet, skriver sajten Snopes. Den har fått sin största spridning på 80- och 90-talet. Men varför skulle den ha dött för det? Frisörer finns fortfarande. Och män som inte vet när det är lämpligt att runka, de finns också. Jävla äckelgubbe! Ni har tittat på veckans vandringssägen. Tack för att ni har tittat. Kom ihåg att mejla mig de vandringssägen ni har hört. Vandringssagen@kvaspeb.se. Jag ser fram emot att läsa era mejl. Ha en bra dag.